Society. Vi här har 60 match. Flerfaldiga svenska mästaren har vi här, Karsten Svartensson. Från Allmänna TK Lund. Tennisklubben Lund. Möter Anders Johansson, Järfälla. Svante har ett break. Leder 3-2. Egansund. Undertecknaren vet ju att Karsten har ju oerhört tunga slag. Bra serv. Som synas. Beklagar de här nätmaskerna, det är inte mycket att göra. Oj, oj, oj. Och Anders får springa när Karsten styr. Och alltså game där och Karsten utökar sin ledning till 4-2. Borde vara semifinal, jag värderar med kvartsfinal. Ute där, vi är alltså framme i onsdag den 25 september. 25 februari. Lite morgontrött där. Kan nog vara rätt av Anders egentligen att ta sig fram på nät istället för att hamna i baksätet och bli styrd av Karsten. Ja, han är missnöjd. Två lätta bollar vi väl började hålla med om. Det är ju helt rätt tänkt av honom. Serva och gå på nät. Han har ju haft fina volleypositioner. Det gäller ju bara att våga fortsätta. Ska se om man gör det. Nej. Det är lätt att man inte litar på sin nya taktik. Där tar alltså då Karsten hand om. Utökar sin ledning till 5-2. Vi tackar dem.